Hej! Jag hade tänkt att visa idag vad som finns i min sminklåda. Ja, min sminklåda här. Det är inte världens snyggaste, men det är en sminklåda. Och jag hade tänkt att visa er vad det är för något som är inne på den. Okej, då kan vi börja med den här. En borstar. En till foundation. Och en powder och sånt. Väldigt bra. Ja. Jag tycker vi testar den här, för den är nästan alldeles ny. Den här ser den. Jag har bara testat den här. Och till den så har jag den här också. Brown Seam Powder by H&M. Ja. Och det är Georgia's Tan. Istället. Stegen på köpet också. Ja. Och så har jag en skala där av en annan. I min ålder. Vals Lash Telescopic, ja. Från L'Oréal Paris. Och sen har jag den här. Det är lite så annorlunda. Det är foundation. Om jag skriver på den så kommer det upp. Och den kommer från Maybelline, New York. Och det är 030 sand. Ja, det är det. Och det. Och sen har jag såna här. Color workshop. Med olika färger. De är att använda. Vi har sista spegel där när jag orkar testa den. Som tur sliter inte dem sönder. Och här är min gamla mascara som jag använder. Volym Million Lashes. Och den kommer från L'Oréal också. Jag vissa borstar, jag ska visa borstar på den andra, jag glömde det. Den är inte lika bra som den nya som jag köpte, tycker jag. Den nya som jag köpte. Alltså borsten är lite annorlunda, tycker jag. Ska visa. Kolla den här borsten. Liksom är avlundad, men lite mer tjockare, kolla. Vill du filma den? Den här är längre. För att den ska kunna komma in lite. Den här liksom. Den är lite tjockare. Den här är min favorit. Och det är black färgen då. Touch. Och sen har jag sån här. Den här har jag fått av min kompis Sabina. Ögonskuggur från Isadora. I olika blåa nyanser. Och en guldig. Och det är riktigt står 38 full party, står det där. Här är och sen har den här en till foundation. Dream Mate Moss. Den är lite mustig, tycker jag. Moss. Alltså lite så. Och det är sant. Jag kan inte säga det som är bra, men det står för sand. Eller 0,30 sand. Den är snart slut. Så slut. Den är riktigt mussig. Den är lite så krämig. Fast den ändå liksom smooth. Den här har jag också fått av min kompis Sabina. Face Stockholm. Lip Gloss.
Rose. Ja. Och den helt vanlig sån. Som trycker på. Kommer upp. Och så är det sån här. Det är också the color institute. Något sånt. Och dålig kommer. Bronzer powder. Står den. Och det är powder då. Det är lite speciell powder. Det är liksom olika färger inne på den. Men den kan ju vara bra lite då lite. Och sen har jag också från The Color Institute en ögonskugga. Olika nyanser där också. Det är då samma tema som på den andra då med brun. Här kommer lite mer förstärk. Den gamla, den var absolut inte bra. Den var liksom inte bra alls. Jag tycker inte alls riktigt mycket och sånt. Och den här är ögonskuggor. Och här har vi en till ögonskugga. Och också samma tema kan man säga. Fast det är inte samma. Liksom, lite mörkbrun. Alltså det är lite mycket brun. Guld, silver, bronsfärg. Vi har några saker till. Vi har en eyeliner. Och så. Den här kommer. Ja, det står liksom inte vad den kommer. Vi kan se där på den. Ja. Eyeliner. Alltså. Det heter Ives Rocher. Porcelain eyeliner. Jag ska visa hur det ser ut. Den är väldigt tung. Som den ska vara. Men den är faktiskt väldigt bra. Det kommer. Och sen har vi en sån här eyeliner. Och till. Jag glömde visa numret. Alltså det ser inte som är bra då. Den här kameran. Jag tror inte jag ska köpa. Men ska jag? Ja men. En sån här eyeliner. Och det var jag på fram till min lilla syster. Ja, svart. Det var på eyelinern också. Och så har vi lipglans. Som jag köpte. Det var nog första riktiga. Alltså. Ett glans. Så det är så gammalt men jag tycker att det är väldigt fint. Glam Shine från L'Oréal. Alltså, den glittrar verkligen väldigt mycket. Jag kommer inte säga att det kommer med. Det glittrar väldigt mycket. Alltså liksom glittrar överallt. Jag har också en sån här. En till borste. Och sen så har vi en liten spegel. När man fixar sig. Ja, men det var väl allt i min lilla sminkbox. Så jag hoppas ni kanske blir inspirerade över vad jag har i min lilla sminkbox. Och ja, jag hade tänkt att visa hur jag brukar sminka mig på min lilla syster. Jag kommer inte att berätta min lilla syster med till det. Jag har faktiskt fått så många. Ja, men hej då!